Alla som jag älskar, de tuktar och agar jag. Så gör nu bättring med all flit. Jag står för dörren och klappar. Om någon lyssnar till min röst och upplåter dörren, så ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Du är ju helt otrolig. Nu får du lägga av med det här hållet. Hej då! Ja, han får prata med dig om Gud. Har du släppt in Jesus i ditt hjärta? Du är för fan helt jävla stör. Spring inte här och knacka dörr. Välj din väg, Harald.